Härjedalen. Välkommen till Härjedalen. Det är ett landskap i Norrlands inland i mellersta Sverige. Härjedalen gränsar i söder till Dalarna, i väster till Norge och Tröndelag, i norr till Jämtland och i öster till Medelpad och Hälsingland. Om landskapsvapnet kan man säga följande. I fält av silver, en framifrån sedd svart räckhammare med röd skaftända, åtföljt till höger av en svart smidesstång och till vänster av två stolpvis ordnade och ställda svarta smideshammare med röda skaft, den övre störtad. Brunbjörnen har stora fötter. De heter ju ramar med klor på. Den äter bär och små däggdjur. Men låt dig inte luras av den vegetariska kosten. Denna varelse är farlig. Snabb och tuff i strid. Så är det. Akta dig för björnen när du tittar på honom i skogen. Mossripa är en växt som blir till 5-15 cm hög. Den är landskapsblomma i Härjedalen och södra Karelen. I Sverige förekommer mossripan endast i röda halvan och endast sällsynt. Som gullonsblommor, laxkeksblommor, plommonblommor, schweizerblommor, uggleblommor, glimpposeblommor, flaggeblommor, ritsratsblommor, juliblommor, zigzagblommor. Nej men herregud, vad är det här för blommor? Jakob, är det du som har skrivit de här konstiga knepiga orden? Visst.